vad representerar statyn här för dig? Den här statyn? Ja. Hästen representerar liksom fotbollslaget, känner jag. Gör det alltså? Ja, det är fotbollslaget. Ryttaren. Det är också anfallet, fotbollslaget. Ja. Så det är fotboll mest? Ja, det är det faktiskt. Vad representerar den här statyn för dig? Ja, Skånes frihet. Skånes frihet? Ja. Tycker du det är en bra symbol? Det är annorlunda. Berätta, vem är det på hästen? Det är Magnus Stenborg. Magnus Stenborg. Okay. Svensk innebar, det här med skolan. Ja, det var verkligen konstigt. Det skulle inte vara bättre att ha en fredlig symbol i Helsingborg idag. I Öresundsbron, ungefär. Ja, det var ju ett tag sedan de hängde. Vad tycker du att helsingborgarna har rest en staty av sin egen, en av sina egna eror? Ja. Du tycker det? Du tycker det är okej att en svensk general utsätts som en staty i Helsingborg, som en gammal dansk land? Vad representerar statyn här för dig? Alltså, jag vet inte. Det är nog en gammal kung. En gammal kung? Symbol för Öresundsregionen idag? Jag hör ju diskussionerna, men jag tycker den är fin. Det är en bra symbol idag i Helsingborg, i staden Helsingborg och i Öresundsregionen, har den här statyn här. Om man tänker på fotbollslaget så tycker jag det är bra. Du tycker det? Ja, det tycker jag. Är det HIF eller vilket? Det är HIF. Han tycker bra om sig själv. Det finns ett antal sådana här monument i Skåne. Inte bara där, det finns i Valentin och Gustav i Malmö. Alla satt upp. Det är ut 1900. Okay. I nyhet av nationalistisk statien. Ja. Tycker du det är bra med den krigiska symbolen? Jag vet inte, det krigiska, det är alltså mest. Jag ser det mest som en frihetssymbol. På vilket sätt? Alltså, jag vet inte. Alltså, Skåne, för mig har alltid varit svenskt. Fast det har du ju inte. Nej, kanske en lite mindre prominent position än mitt, precis, absolut mitt i Helsingborg och mitt i Malmö. Ja. I gamla Östländer har man pensionerat dem till olika typer av amusement parks, ja, i Lestland. Ja. Är det inte dags för den här att pensionera nu? Vi får fråga skattebetalarna som bor här. Ja, vem som vill flytta den. I want to know, what does this statue represent for you when you see it? I don't know. You don't know? Where are you from? Russia. Russia? Okay. Do you think it's a nice statue? Yeah, very nice. Do you know who it is?
maybe historical. It's actually the one that, one of the conquerors of Scania from the Danish people. Ah, okay. So then when they invaded Scania, the Swedish, they was one of the conquerors. So you think it's a good statue to have in Scania today? Yeah. You think so? Yeah. So it would be okay to have still have Stalin and Lenin and those statues in Russia today? Yes. And also in Latvia and all those stuff? I've not been in Latvia. Okay. Tycker du han är en bra symbol för Helsingborg? Nej, men jag ser inte helt på han Du har ingen sån uppfattning direkt? Nej, men det är faktiskt en fin. Du tycker det är fint? Okej. Okay. Du skulle inte tycka att tycker Henke Larsson skulle vara bättre som en staty mitt i centrala Helsingborg? Jo, naken. Henrik Larsson har absolut varit bättre som ryttare för statyn tycker jag. Hästen får nog vara kvar, jag vet inte om vi kan byta ut den faktiskt. Så om vi byter ut Magnus Stenbock där till Henrik Larsson så är det bättre lösning? Ja, ja det skulle nog kunna vara den mest ultimata statyn i hela världen faktiskt. Ja, men det, jag känner det. Det låter intressant lösning. Ja.